Arbetslivet. Intervju. Varsågod och stig på. Får det lov att vara en kopp kaffe? Ja, tack, gärna. Med mjölk eller utan? Med eller utan socker? Inget socker tack, men gärna en skvätt mjölk. Det ska bli. Hur känns det? Nu sitter du på intervju. Är det kanske första gången för dig? Ja, faktiskt. Märks det så tydligt? Jag ska erkänna att jag intervjuar en hel del, så jag ser vissa tecken på nervositet. Jag som trodde att jag lyckades dölja det. Inte alls alltså. Försök att slappna av bara. Det här är ju bara en första koll för att se om du är den vi söker. Ja, och gillar ni inte det ni ser så lär jag ju inte få en andra chans. Det har du förstås rätt i, men tänk inte på det nu. Om det känns okej så kan jag börja och berätta lite om företaget. Det låter bra. Som du vet är vi ett rätt nystartat IT-bolag och det har gått väldigt bra de första åren. Så nu tänkte vi utöka. Ja, jag förstod det. Var du med och startade det? Ja, det var jag och min studiekamrat Vendela som fick idén för 3 år sedan. Och sedan dess har det bara rullat på. Kul! Hur många anställda har ni nu? Det är 15 heltidsanställda och 3 som jobbar halvtid. Så det är kul. Sen äger alla en del i företaget också. Jaså, är det så? Ja, vi kände att vi ville att alla skulle ha ett äkta engagemang. Och då var det Vendelas idé att alla ska vinna på att det går bra för företaget. Vilken grej! Ja, det är något du får fundera på om det är intressant för dig. Det är inget måste, men en chans att tjäna lite extra och dessutom ökar det motivationen. Ja, Men nu har jag pratat tillräckligt känner jag. Du får gärna berätta lite mer om dig själv. absolut. Kent Friman var namnet. Och som ni har sett i mitt CV så tog jag examen för en månad sedan. Ja, jag såg det. Spännande. Ja, jag har alltid varit intresserad av ny teknik. Så när jag läste om ert företag kände jag mig väldigt lockad att söka. Era AI-produkter ser fascinerande ut. Visst gör de. Ja, verkligen. Jag har ju inte så stor erfarenhet än, men under min sista kurs så läste vi en del om AI och jag kände att jag vill veta allt. Kul att höra. Första intervjun, men är det även ditt första jobb? Nej, jag har haft några anställningar förut. Sommarjobb på en nöjespark och inom äldrevården. Jaha, vad kände du att du fick lära dig där? Allt möjligt verkligen. Det viktigaste var nog att jag fick lära mig att hantera alla möjliga situationer som uppstod. Som vad då till exempel?
Ja, det var allt ifrån att leta efter borttappade barn i parken till att trösta anhöriga vars släktingar hade gått bort. Långt ifrån allt som har med IT att göra alltså. Ja, då var jag mer inriktad på att jobba med människor. Hur kom det sig att du började intressera dig för IT? Jag fick en gammal dator av min farbror och jag ville verkligen förstå hur den fungerade. Så jag läste allt jag kom över. Så jag gissar att det blir en del IT även på fritiden. Ja, alldeles för mycket skulle min familj säga. Det är svårt att låta bli när man tycker att det är så skoj. Ja, jag förstår dig precis. Hur är du som kollega då? Jag är väldigt fokuserad när jag jobbar och inte så social kanske. Men när jag lägger undan jobbet kan jag släppa loss. Det är bra att veta. Vilka är dina styrkor? Något som jag har upptäckt att jag är väldigt bra på är att ta till mig muntliga instruktioner. Jag kommer ihåg allt i detalj. Inte illa. Själv måste jag alltid skriva ner allt som sägs. Ja, så är det oftast. Däremot har jag svårare att förstå vad folk menar när de skickar otydliga mejl. Det kan göra mig frustrerad. Har vi hittat en svaghet där kanske? Blir du lätt på dåligt humör? Nej, det skulle jag inte säga. Inte lätt direkt. Men det händer att jag tappar tålamodet ibland. Kan du ge mig ett exempel på det? Ja, en lärare gav mig underkänt på en tenta i våras bara för att jag hade skrivit fel datum. Då blev jag riktigt irriterad. Hade läraren ett horn i sidan till dig? Ja, man skulle kunna tro det. Jag tog ett snack med honom. Det kändes förfärligt att jag skulle göra om hela tentan. Hur gick det då? Det gick bra. Han förklarade att han ville ha mig som ett varnande exempel. Och då kunde jag ta det. Gjorde du om tentan? Ja, jag gjorde faktiskt det. Jag kände att det var bra träning för mig, för det var ett svårt ämne. Dessutom är jag för att man ska ta sitt straff om man har gjort något. Om det aldrig blir några konsekvenser så lär man sig inte av sina misstag. Det är ju sant. Det där säger en hel del om din personlighet. Vi utdelar naturligtvis inga straff här på jobbet, men vi vill förstås att alla ska ta ansvar, både vid framgångar och motgångar. En helt annan sak. Hur har du det med alkohol och tobak? Jag röker inte, men jag tar gärna ett glas vin då och då. Hur så? Har ni någon särskild policy kring det? Ja, arbetsplatsen är förstås rökfri, men det är så att vi har 2 kollegor som är före detta alkoholister. Så vi kör alkoholfritt på allt som är jobbrelaterat. På det viset? Känns det okej? Vad du gör på fritiden säger vi ingenting om, såklart. Annorlunda, men det är okej för mig. Bra!
Vi pratade lite om din fritid, men jag hoppas att du har lite annat än bara IT på hjärnan. Ja, det har jag. Jag tränar innebandy 2 dagar i veckan. Jag umgås också mycket med folk som inte har något dataintresse alls. Skönt att höra att du även kopplar av med annat. Jag får ett gott intryck av dig som person, så jag känner att jag kan gå vidare och förklara lite mer om hur vi tänker. Så trevligt. Tanken är att vi ska anställa 4 nya och ni ska få gå en internutbildning på 3 veckor till att börja med. Fint. Det är 6 månaders provanställning och vi sätter lön utefter utbildning och erfarenhet. Oroa dig inte, du kommer inte att bli besviken. Okej. Känner du att det låter intressant? Ja, jag känner verkligen att jag blir mer nyfiken efter det här samtalet. Kul! Jag ska prata med Vendela och se över lite papper, men jag hör av mig innan veckan är slut. Det ser jag fram emot. Fint! Och känn dig nöjd med att du överlevde din första jobbintervju. Tack ska du ha. Ha en fortsatt fin vecka nu, så ringer jag. Förmodligen på torsdag eller fredag. Toppen. Hej då. Hej!